Hallå så hemskt mycket, hej igen. Det här är intro 2. Det kommer komma lite flera. Kanske i det här är det sista för kväll, tror jag. Tussingar. Men först trycker man här. Oj, nej, jag har inte ens fokus. På plus. Jag tänkte att det här var den vi hade. Och jag tänkte vi kunde ta den. Och där uppe ska vi skriva. Ja, vad ska vi skriva, hörni? Vi kan skriva något. Nej. Vi skriver så här. Nej, det blir för tråkigt. Face. Nu. Så kan vi skriva. Klar. Okej. Så då ska vi skriva export. Och då laddar det här. Du. Och så står det att det är expressfull. Nu ska ni få se. Lägg av! Nu får ni se om den. Ja, så. Inte jag. Eller alltså, ja. Det är bara lite tips. Kan du lägga av? Det här är mina 2 intron jag har gjort hittills. Men det kommer ju såklart komma flera. Eftersom att det är det ni vill ha. Så vi hörs. Och syns Tamagotchi!